Zusammen, hallo. Mein heter Tim Karl Bertilsson. Just det. Nu blir det sista musiklåt. Just det. Låten och artisten. Låten heter Nottingham. Från Robin Hood. Artisten heter Rolf Bengtsson. Just det, igen. Jag tänker att spela upp här nu för er. Och just det, kan ni göra den här grejen. Prenumerera och likea och skicka alla länkar studio till mig. Och du skriver in och kommenterar till mig på min studion. Det också. Och flera tummar upp visningar till mig. Och så. Ja. Bara så. Och du söker på mig till min egen vlogg. Just det. 2023. Men här är min namn det står kvar. Det måste jag använda YouTube-namn jag. Just det. Och för inför 2024 också. Ja. Just det. Det också. Ja. Jo, nu blir det Disney-filmer 30. Med det här låten. Ja, nu kör vi. I varje stad är man någon gång glad. Glömmer bort alltså jag är glad. Men ej någonting här. Av vad man kan förstå är sorgen för tung att stå upp och gå sin väg och fly om man kunde flyga ser du mina tårar dryga. Finns det ingen glädje kvar åt mig? Det är någonting här.